Varmt välkomna ner hit till Studio LOC i Saab Arena. Och idag så sitter vi här av anledningen att David Rautio åter är en LOC-spelare. Så att jag vänder mig till dig, David, och säger varmt välkommen tillbaka till LOC. Tack så mycket. Du, hur är känslan att vara tillbaka i Östergötland och i Linköping och i Saab Arena? Ja, men det är kul. Jag kom in sent igår och hunnit träffa några, det är ett gäng bekanta ansikten och sådär, så att det har varit jättebra. Ja, vilka är det som är kvar i laget sen du var här sist? Det var fem spelare och så är det ett gäng runt också som man har haft att göra med förut, så att det känns men jättebra, välkommen. Du, hur har det gått till här de senaste dagarna med dialogen mellan dig och framförallt då Niklas Persson som är GM? Nej, men det gick väl till att men de hörde av sig och de visste att det skulle bli tre målvakter där uppe. Och då hörde de av sig och frågade om jag var sugen på det här. Och ja, så fick jag ändå någon bra känsla direkt att prata med Pajen då, så att då var det bara att köra på det. Vad var det som lockade med att komma tillbaka och spela i Linköping igen? Nej, men jag trivdes jättebra här sist. Och läget är väl som det är just nu. Men det känns ändå som att laget tycker ändå det ser bra ut. Och har spelat rätt hyfsat även om man inte får resultat alltid och sådär mer. Så att det känns som en rolig utmaning. Kan just den utmaningen i form av vår nuvarande tabellplacering, alltså att det kittlar lite extra att vara med och ta sig an det läget som vi står inför med 20 matcher kvar? För egen del så känns det liksom som en möjlighet till någonting bra och kunna avsluta säsongen på ett jäkla fint sätt. Så det är det som jag hoppas på. Jag tänker att vi ska prata lite om den senaste gången du var i LOC, två säsonger här. Vad minns du framförallt ifrån de två åren? Och finns det någon sån här minne som betyder extra mycket? Det var två säsonger, men det var ju olika ledarstaber båda åren och mycket olika spelare båda åren. Men det var ju ganska framgångsrika båda åren också, så att jag har som mycket bra minnen måste jag säga, och det var ju jäkligt roligt, det var en häftig inramning, det var stod ut HV i kvartsfinal, var ju superroligt, och andra år var lite, vad säger man, underdogs, det var inte så många som trodde på oss, men vi lyckades komma till, få en hyfsat framgångsrik säsong i alla fall, så att ja, men jag har bra minnen från båda åren. Sen du lämnade Linköping så har du gjort ett antal år i Gävle. Och sen är du då här på slutet drygt en och en halv säsong i Luleå. Under de här åren som du har varit iväg, hur skulle du kort sammanfatta de åren? Ja, kort sammanfatta, det är svårt, men jag vet inte hur man ska sammanfatta det på ett kort sätt, men jag åkte och spelade i Brynäs och hade väl en bra tid där, och sen som det kändes efter det så kändes det kul att åka och spela i Luleå, och där har en kort sammanfattning. Den korta sammanfattningen. Ja, exakt. Rent målvaktsmässigt då, vilka steg känner du att du har utvecklat under de här åren, och kommer det skilja sig någonting jämfört med den David Rautio som vi såg i LOC-kassen för fem år sedan? Ja, men nu sista ett och ett halvt år när jag var målvaktstränare uppe i Luleå, så tycker jag att det har varit väldigt mycket teknisk inriktning där vi har finslipat mycket grejer, så att, och det tycker jag känns ändå bra och utvecklande och jäkligt roligt att kunna utveckla små grejer, så att lite skillnad där väl, men jag tror
då kommer man ändå känna igen en. Det är ju två matcher den här veckan. Hur ser planen ut nu de här första dagarna? Planen blir väl att nu har allt gått så fort och allting, så jag är inte med i morgon. Men annars är bara planen att komma in så fort som möjligt och bara köra på. Vi ser fram emot att få se dig i LOC-tröjan igen. Ja, det ska bli jäkligt roligt. Hur laddad kommer du vara när du får dra på dig tröjan igen och komma ut här i Saab Arena? Visserligen utan publik, ja, men ändå. Ja, det är klart det är utan publik, men då kommer man säkert vara nervös. Det kommer man säkert vara, så att, men det är så det ska vara. Du David, varmt välkommen tillbaka. Tack så mycket.